vänder mig nu mot USA, där Sveriges Radios USAs korrespondent Gina Lindberg finns på plats. Fint att du kan vara med oss, Gina. Ja, vad har Bidens reaktioner mot Israels attacker varit i veckan, Gina? Alla väntar ju nu på nästa steg, precis som Therese Christiansson sa. Världen håller verkligen andan just nu, och det gör man också här i Washington. Och det Joe Biden har sagt är att han har signalerat att Israel har fullt stöd av USA fortsatt. Det är ju en viktig samarbetspartner, samtidigt som han försöker skicka signaler om återhållsamhet. Han säger att Israel har all rätt att försvara sig, all rätt att slå tillbaka, men det ska stå i proportion. Och det där budskapet om att det ska vara ett proportionerligt svar, det är ju också en maning till viss försiktighet från Biden-administrationens sida. Så det är budskapet från Washington till Netanyahu just nu. Gina, vad har Biden då att förlora egentligen på att ställa högre och större krav på Israel i det här läget? Han har mycket att förlora, därför att USA är ju Israels viktigaste partner, och Biden har gång på gång talat om att han står bakom Israels fulla rätt att försvara sig. Så skulle han backa från det i det här läget, så skulle han få inte bara Israels kritik utan också en massa kritik här på hemmaplan i USA. Och det är ju också ett enormt känsligt läge här i USA just nu, med mindre än en månad kvar till valet. Extremt jämnt mellan kandidaterna, och där en eskalerande konflikt, ett eventuellt storkrig i Mellanöstern, verkligen kan påverka läget för kandidaterna och möjligen faktiskt valresultatet i USA. Kritiskt läge, samtidigt så håller världen andan, som du sa, Gina. Hur skulle du beskriva presidentkandidaternas relation till Israel? Ja, den ser olika ut. Både Kamala Harris och Donald Trump säger ju att de ger Israel sitt fulla stöd. Men medan Donald Trump gör det på ett helt förbehållslöst sätt, så har Kamala Harris mer av villkor. Hon har mer fokus när det gäller Gaza-Israel-konflikten på civilbefolkningens lidande i Gaza, som hon har lyft upp på ett annat sätt än vad Trump har gjort, och faktiskt på ett annat sätt än vad Biden har gjort också. Så att även om båda stöttar Israel, så är det med ett annat tonläge från Kamala Harris än vad det är från Trump. Trump och Netanyahu står ju varandra oerhört nära politiskt. Och det är mer och mer diskussion nu här i Washington från demokratiskt håll om att demokrater är oroliga för att den här situationen, risken för en eskalerande konflikt i Mellanöstern, faktiskt ska påverka valet, och i så fall påverka valet på ett negativt sätt för demokraterna. Jag utvecklar det, Gina, för vem har mest att förlora på om konflikten nu eskalerar, vilket mycket tyvärr tyder på? Ja, det har Kamala Harris och demokraterna. Därför att Donald Trump kommer fortsätta säga att under min tid som president startades det inga nya krig. Då drogs inte USA in i några nya stora konflikter. Medan Kamala Harris och Biden har gång på gång tryckt på att de försöker med diplomatiska medel lugna ner situationen i Mellanöstern, och det har man inte lyckats med. Tvärtom, som du säger, så ser ju konflikten just nu ut att eskalera. Så att det försvagar demokraternas argument och Kamala Harris position i ett läge när vi alltså har mindre än en månad kvar nu till det amerikanska presidentvalet. Vad skulle göra att USA blir mer indraget i konflikten nu? Skulle det här eskalera, kommer den här konflikten bränna till, då kommer USA på ett eller annat sätt vara involverat. USA ger så mycket stöd till Israel ekonomiskt och militärt, och backar upp den israeliska regeringen. Så att jag kan inte se någon situation framför mig med ett eventuellt storkrig i Mellanöstern där USA inte har någon sorts roll. Det betyder inte att man direkt kommer vara med och strida, men att man kommer spela en viktig roll, det är helt givet. Mm. Samtidigt i natt, Gina, så har Donald Trump talat i Pennsylvania, tillbaka i Butler, där han nästan blev mördad för inte så länge sedan. Hur var det talet? Ja, det var ett känslosamt tal. Han var alltså tillbaka på samma plats där han utsattes för ett mordattentat i juli och skottskadades.
Och han hade en hel rad stora, viktiga supportrar med sig på scenen, bland dem techmiljardären Elon Musk som uppmanar supportrarna att rösta på Donald Trump. Så att det här var ett viktigt tal, en viktig comeback för Donald Trump i en enormt viktig delstat. Pennsylvania blir ju mer och mer, det verkar utkristalliseras att av alla svängstater, alla vågmästarstater, så verkar Pennsylvania verkligen bli juvelen i kronan, den viktigaste av viktiga vågmästarstater. Mm, och fortfarande extremt jämnt i opinionen. Vad kommer kandidaterna att fokusera på nu närmst? Ja, nu handlar allt om att försöka förändra opinionen till respektive kandidats fördel. För just nu står det still i opinionsmätningarna. Det har gjort det i några veckor nu. Det rör inte på sig. Vicepresidentdebatten i förra veckan har inte ändrat positionerna till exempel. Så att det här är ett val, om nu opinionsmätningarna stämmer, som kommer avgöras med oerhört små marginaler. Så att nu gäller det för kandidaterna att vara ute i vågmästarstaterna, de här delstaterna som kommer att avgöra valet, och försöka dels eventuellt locka nya väljare, men framför allt få kärnväljarna att verkligen gå ut och rösta. Att valdeltagandet blir så högt som möjligt. Så att det är stenhård kampanj som gäller för båda sidor just nu och de 30 dagar som är kvar nu. Mm, en kampanj som vi fortsätter att bevaka och följa. Stort tack, Inna, för att du kunde vara med oss mitt i natten, alltså från Washington DC.